Men de kan skicka iväg upp i starten här. Där har vi dem iväg. Lita Folkås från Blomås. Lita Möjman lika fort. Lita Folkås folket dricka lära sig. Nej, missa växer. Lita Möjman är förledning för Lita Folkås. Tappat sin andra plats, ligger på en tredje plats. Ja, hon lägger bara en. Kanske aktar sig lite.